sen. Blir jag nöjd, blir jag frälst, blir jag lämnad ensam kvar. Här sitter jag i vårat hem och undrar vad som händer sen. Sliter och står i för någonting jag egentligen skiter i. 35, vad händer sen? Blir jag nöjd? Blir jag frälst? Blir jag fel. Hur kunde jag falla så långt från vad jag var? Jag är liten, tyst och svag just idag.